Tjena, välkomna tillbaka. Då var det dags igen för lite Pioneers. Ja, jag har försökt att kika lite på vad vi kan göra åt det här med strömmen. För att det går ju åt en hel del kol. Och problemet med det är i sig inte att kol är ju billigt. Det är bara, det är ju, fixar här och så har vi, och den där är tom. Ja, nu har vi inte upp allting här. Men problemet är det här. Det går åt så jäkla mycket access. Så att det här är inte riktigt hållbart. Det går åt alltså 3 diamanter lite då. För att få allting och köra igång. Och det är rätt dyrt alltså. Så att det jag funderade på. Det finns ju en annan turbin. Det här är en gas turbine. Och här borta har vi en steam turbine. Och då gjorde jag så här. Att då byggde jag den här. Jag byggde en fluid intake. En heat exchanger. Heat exchanger controller. Heat exchanger. Och en output. De här 4 bygger den här apparaten. Man häller in vatten i ena änden. Man häller in lava där. Det blir obsidian och steam. Den steamen glider in i den här. Fluid intake. Steam turbine controller. Och en iron turbine. Så att istället för den här, det är samma sak som den där. Men den här går på gas. Och den här går på ånga. Okej, så långt allting bra. Ett problem är den här. När den här är full, då slutar den producera. Då stannar den. Det gör inte den här. När den här är full och det finns steam här, då kör den vidare. Och strömmen bara försvinner ut i tomma innen. Jag vet inte om det är en bugg eller by design. Men just nu är det så det funkar. Vilket gör att skulle man ösa på med steam in här. Och inte hålla koll på. När strömmen är full. Så wastear man då. Jäkla massa lava. Så det är det första problemet som vi måste övervinna. Varför är det så? Det finns en ny version av den här modpacket. Men den kommer inte förrän i update 9 av Pioneers. Och den är inte släppt än. Så vi får se. Förhoppningsvis så finns det andra moddar här som kanske genererar ström. För att den här är för buggy. Den är cool. Men den funkar inte riktigt så som jag skulle vilja att den skulle funka. Så att det kan hända att vi får byta. Men vad tusan. Varför regnar det på dagen för? Kan man stänga av det regnljudet? Weather. Hej då. Hej då med dig. Så att vi får väl se hur vi gör här. Lyckas vi lösa med att den inte slösar. Då kör vi igång med den här. För att då är det mycket enklare att hitta lava. Än kol. Så det får vi se. Det får vi se. Här borta har vi ett coolt block. Som heter Power Cell. En Power Cell klarar 500 000. Nu står det 5 miljoner här. Så att om vi gör så här. Vi tar ut den. Där. Jo, precis. Nu ser jag att det står 500 000. Så att en klarar 500 000. Men när vi sätter in det här kortet. Så står det 5 miljoner. Det är för att det här kortet har jag i alla de här. Vilket gör att de sitter ihop i en enda multiblock. Vilket är hur bra som helst. Så att jag behöver bara fylla i ström här så fylls allihopa på med ström. Och det gör också att jag kan ta en av de här. Oj, det verkar så mycket grejer. Ska vi se här. Vänta. Ögonblick bara. Vi tar bort lite sheet här som vi inte behöver just nu. Structure pipes. Ja, den där behövde vi i och för sig. Men nu försvann den. Och har vi här. 50 000 energy. Och så kan vi sätta ner det någonstans. Där. Men istället för 500 000 så har du då 5 miljoner. Eftersom den sitter ihop i det här kortet.
Den här varianten funkar dock inte via dimensioner. Utan då måste man ha den blåa. Power cell, vad är den där? Advanced. Men då behöver man såna här dimensional shards. Och de får man bara i såna här Terra, RF Tools världar. Så det ska bli nästa uppdrag. Vi ska bygga de här maskinerna och så ska vi börja bygga nya världar. Men det kräver väldigt mycket ström. Så det var lite därför som jag började kika på det här då, för hur vi ska producera de här väldiga mängderna ström. Så att ja, vi har lite och kika på hur vi ska lösa. Det vi skulle kunna börja med är att sätta upp en pump i Nether. Så att vi i alla fall kan få massa lava. Men då vill jag inte pumpa in det hit, för då kommer det skapas massa steam som sen bara försvinner. Så att om vi tar och stänger av den där. Så. Så kan vi i alla fall åka dit och sätta upp pumpen. För det är nice. Så då glider vi in här. Och där. Shoo, kawabanga. Så. Då ska vi se. Då är det ju. Då ska vi se. Här sitter en pump. Som är någons pump. Ska se vilken de har använt. Och hur de har gjort. De har satt pump. Redstone engine och en chunk loader. Ja, okej. Okay. Nu har vi att det är sådana där gaster omkring. Den verkar inte ha kört så mycket för att det är fortfarande bara väldigt lite som den har tagit. Så då kanske vi ska hålla oss en bit härifrån då. Men vi vill fortfarande hålla oss i det här stora fina lavasjön. Men där sträcker hans grejer. Så att om vi tar hitåt kan vi åka. Hitåt kan vi åka. Fast här var det massa wisps. Men det skiter vi. Så. Ja, det spelar egentligen ingen roll vad vi kör va. Skulle kunna ta. Frågan är om vi ska ta in till här. Eller om vi ska göra. Jag har inga angelblock med mig. Jag glömde fixa det. Ja, vi gör så här. Vi åker och landar här. Och så kollar vi vad ett angelblock. Angelblock kostar. Feather, obsidian och guld. Det var inte mycket. Feather. Jag kanske har gjort en sån förresten. Nej. Nej. Obsidian. Och guld. Nu gör vi en sån då. Så. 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 Perfekt. Sen behöver vi cobble. Eller vi kan ta stone för det är snyggare. Så. Vad ska vi sätta upp den här då? Jo. Vi tar väl typ. Där. Blir ju skitbra. Bygger vi oss ett litet hus här. Oj. Vet inte hur stort vi behöver. Plup. Där, för att det vore ju skönt att slippa få allting söndersprängt av en gast nämligen, så att ta och bygger in oss en smula.
Så nära. Och så. Perfekt. Då ska vi se. Då ska man göra så här. Så. Så. Pumplipump. Sen ska vi driva... Ja, det kom nästan en gång. Nu ska vi driva den här med någonting. Ska vi ta... Till en början sådana här. Det kanske räcker. En där och en där och en där. Tar vi och banken på rätt sida. Så. Sen så sätter vi en sten där. Och vänta förresten. Vad sa du? Den andra hade ställt den tanken ovanpå. Undra om det funkar. Så. Testa det. Jag tar bort så. Så. Funkar om jag slänger ner den där, tror. Alltså nu gör vi så här. Oops, alltså jag ska inte ta sig. Var är du? Finns det fler? Där. Miss. Tar en mindre skada längre bort än det. Vad är det för konstiga kulor? Det gjorde de verkligen. Och där är en till. Men gud. Det är bästa ni värdelös. Förlåt. Så. Nu då. Nu lugnar ner det. Nej, där är en till. Oh, Jesus. Kom igen. Ja, just det. När man åker ju bakåt, den är ju rekyl nu. Så, nu ska vi se. Nu så sätter vi en där och så sätter vi en där. Nu ska vi se. Vi kanske ska ta och kolla ifall det åker ner någonting där. Jajamän. Oh, Jesus, vad det blev. Ja, titta. 1K. Det funkade. Man kunde bara ställa någon på det. Sweet. Okej. Okay. Men nu kom det mer snarare. Shit. Det spånas ju nya hela tiden. Wow. Jag höll på att glömma det viktigaste. Waypoint. Pump. Var är hem då? House portal. Wait, what? Bro? Nether? Där ska vi. Oj, oh, jäkla fort det går. Nej, kom inte den här vägen. Svänger vi runt här. Oh, hej. Ett effektivt ändå på Karolen. Där har vi ju såna där. Vad vill jag ha? Vad det nu heter. Kobolt. Nice. Vad ska vi se? Var är vi? Nether portal. Oh, men gud. Vi hann åka en bit faktiskt. Det gjorde vi. Ja, men det blir bra där. Så. Det finns säkert något annat vi behöver, eller vi kan... vänta nu, vi glömde ställa dit en chunkloader. Det här måste vi gå ut och in igen. Jaha. Jag har väl en chunkloader där, ja, precis.
Och vi bara fixar det snabbt. Pump. För det är bra om den är sjunkladdad. Tycker de där spånas väldigt frekvent nu. Eller kanske alltid har varit så, men vad vet jag. Känns som att det är mer... När man behövde den, då kom, dök de aldrig upp. Så. Frågan är om vi behöver ha den. Den behöver ju ladda de chunkar som den även ska ta ifrån. Så det behövs ju ett ganska stort område. Så den är bara hämta där bortifrån. Och de chunkarna måste också vara igång, tror jag. För att det ska fungera. Titta, kom en till. Vi får se. Vi får väl se om det laggar sönder servern, men det borde inte göra. Det är bara lite nedder. Händer väl inte så mycket där. För att just nu, nu när vi bytt host, funkar skitbra för mig. Jag märker inga problem. Än så länge. Men det kan ju ändras snabbt. Men just nu funkar det riktigt bra. Så, då ska vi se. Då går vi ner. Här. Zo. Och sen så kollar vi. Jajamän, 32K. Okej, då kan vi göra så här. Vi ska ha en sån här. Vad heter de? Nej, en sån här. Flux generator ska vara. Flux. Nej, det hade vi inga. Då ska vi ha en flux generator. Sån. Nej, vad är det som fattas nu då? Det fattas sån där. Vad är det som fattas nu då? Det är två som är där. Vi gör ett gäng. You never know when you need some pistonger. Så, flux generator. Tackar. Då gör vi så här helt enkelt. Vi sätter den där, tar bort den där. Så tar vi och bygger en till sånt där. Och då var det en cell. Hyfsad dyr. Det kostar en diamant, en emerald och sådana två prismarine shards. Men de är ganska enkla om man har botania. Då gör man det av nether quartz. Därför har jag ett gäng sådana. Vi tar en sån. Då har vi inte den där grejen i mitten. Och då blir det sådana här guldplopparna. Jag fattar inte varför det blir så. Så. Vi gör en. Det får räcka. Så. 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 Då har vi en power cell. Okej. Okay. Om vi nu tar den här power cellen. Och så sätter vi den. Där. Oh, perfekt. Den hookar upp direkt. Nej, det gjorde den inte alls. Varför? Ja, just det. För att när man direkt sätter dem så här. Så har de ingen sida som är flat gradient. Så ser man inte. Set all sides. Men det där var ju jobbigt. Kan inte jag. Det var ju konstigt. Kan jag vara antingen alla sidor ut eller alla sidor in? Tänk om jag vill ha någon. Det var ju inte skumt. Men nu ser jag att det säger 500 där. Ska vi ta och koppla bort den där bara för att. Och det man gör sen, vad tog mina link cards vägen? Nej, vad heter det då? Card. Power cell. Den har redan link ID 3, vilket är de andra. Och om vi sätter in den här nu. Då ser vi att den klarar nu 5 miljoner 500 000. Men att det fattas lite där uppe, eftersom den här är ju tom. Så att om vi nu tar all sides in. Okej. Okay. Den tog alla 100 på en gång. Jut, sa det bara.
Det var ganska snabbt. Det var väldigt, väldigt snabbt. Så, och då tar vi ut och dunkar på den här. Eller, oh, vänta. Ah, gud. Kommer slösa lite lava här, men det. Så, och då kommer lavan in här. Shit, stäng av. Det blir alldeles för mycket. Hur mycket lava fick vi? 7 hinkar. Och då skapar vi 42 millibuckets steam per tick. Och då drar vi 0,5 lava. Det betyder att då kommer in 42 millibuckets här. Och det genererar 40 RF per tick. Som då går in i den där. Som då ökas på. Coolt. Det vi kan göra för att snabba upp. Jaha, okej. Okay. Det är fler turbiner. Så det ska vi göra. Samtidigt. Okej, okay, vänta nu. För steam consumption borde vara hur många turbiner vi har. Så fler turbiner. Jag kan inte ta loss den där för att försluta den där funkar. Den där kanske jag kan ta loss. Japp, det kunde jag. Bara ser lite konstigt ut den här. Vi lånar den här bronsturbinen. Bara för att se vad som händer. Sätter vi den där och då ser vi. Ah, det där var intressant. Vi använder fortfarande lika mycket steam. Men vi genererar 85 RF per tick. Det betyder att de här 42 millibuckets per tick är inte den här begränsningen, utan begränsningen ligger här. Vi kan inte skapa mer än 42. För vi behöver en till heat exchanger. Okej, okay, nu gör vi så här. Heat exchanger. Gör vi en sån till? Nej, det gjorde vi inte alls. Gör vi en sån till? Nej, det gjorde vi inte alls. Ska vi se här, bort en stack. Ja, bra. Så. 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 Oj, undrar vad som exploderade. Det lät farligt. Det lät inte bra alls. Så, gör vi en heat exchanger. Och då ska vi se vad vi får för siffror. Smacka. Åh, där hamnar den. Okej. Okay. Då ökade det upp till 122. Intressant. Den drar 1,1. Det är dubbelt så mycket. Lava drar den. Okej. Okay. Intressant. Hur mycket jag förklarar av här då? Här får vi bara 80. Varför då? Jag tar bort den där. Vad händer då? Okej, okay, så en iron klarar 50. Men om man slänger på en brons så går det upp till 150. Och nu går det ner till 80. Undrar om det är någon som förstår varför. Den där är snart full. Okej, okay, det var inte helt lätt att tyda hur det här fungerar. Men se det här, nu är den här snart full. Ganska precis nu. Nej, inte precis nu då, men. Nu. Där satt den. Men den här rackaren här nu. Ser ni? Ja, just det, jag ska fylla på den där först. Här produceras det en massa lava. 80 produceras. Och den drar fortfarande 1,1. Inte riktigt fattat hur det här funkar. Men jag ska se. När den här är full, då ska egentligen den här steamen gå upp här. Brup. Eftersom den ska inte producera något mer. Den där går ner på noll. Men vi äter ändå 80 hela tiden. Utan att få ut någonting av det. Och det är ju skitirriterande. Så det betyder att då måste vi börja göra såna här jobbiga grejer. Får vi använda såna här controllers. Vad har vi den? Där. Redstone control module. Ska vi bygga en sån bara för att se hur den funkar. Redstone control module.
Så slänger vi dit en sån. Så det vi får göra då är att disable on signal. Steam use, energy generation. Okej. Så. Okej, det var inte mycket val vi hade där. Okej, men här är ju fri. Disable steam use. Men hur ska du kunna få en röd signal? Då behöver vi en sensor module behöver vi. Okej, sant. Sätter vi den där. Och då kan vi säga, oh, titta. Power capacitor, nope. Power not full, is full. Signal on. Steam use. Oh my god, det bara funkar. Herregud. Så. Okej. Okay. Och sen här drar fortfarande lava. Jag visste att det alltid är någon tweet. Ja. Så hur vi än gör så torskar vi. Den producerar ingen steam den här gången. Men vi förlorar lavan. Och det är det man vill undvika. Ah, vad fan. Okej, men det gör vi likadant här då. Om vi tar en sån. Och en sån. Smackar vi på det här också då. Kaboom. Den andra. Kaboom. Och så säger vi så här. Signal. Heat exchange. Sorry. Enable on signal. Då tar vi disable on signal. Full signal on. Enable steam use. Wait, what? Och här tar vi då vad är det egentligen vi tar? Vi tar steam production. Internal heat. Nej, herre. Det här var ju märkligt. Internal heat. Ja, den går ju upp. Så länge det finns lava så går den upp. No heat. Heating up. Can exchange heat. Maximum heat. Oj, 1000. Disable, disable. Hot input tank. Hot output tank contains solid item. What the? Full. Not full. Full. Är den full, eller? Ja, det är den faktiskt. Okej. Okay. Så att om hot output is full. Signal på. Och då ska den disable on signal heat exchange. Så om vi häller på mer lava här nu. Då ska det inte hända någonting. Är det så? Känns bakvänt. Men... vi testar. Så. Stäng av den igen. Så. Nej, den drar ju lava hela tiden. Om vi då tar så där istället. Oh! Vad slutar den? Så länge den här är full. När den här är full. Så kommer signalen att skickas. Till den här. Som säger om signalen är på. Det här blir egentligen fel. Det står fel. Enable on signal. Jag tolkar det som att när signal, om det kommer in en signal. Slå igång heat exchange. Men så var det inte, utan om det är signal, stäng av heat exchange. Så att den verkar funka inte riktigt som den är trodd. Vilket betyder att
Om vi nu på något sätt kan få den här att börja producera lite mer. Producera lite mer. Och bygga en sån där cell igen. Sån. Shit. Och nu ska jag få den att välja nuggets istället. Måste fundera på det. Så. Nu ska jag se. Smacka upp en till här. Boop. Sen så tar vi in. Så. Kolla. Nej, fel. Nej. Steam. Enable. On signal. What? Okej. Okay. Nu är det tvärtom. Och då kör. Okej, okay, då måste vi göra den här tvärtom också. Nu ska vi se. För det som ska hända är att den här är full. Jag tar och länkar ihop den också. Link. What the? Card. Så. Länkar ihop dem med de andra. Så, nu har vi 6 miljoner. Så vi fyller på den lite snabbt. Så fyller vi på den där. Räcker lavan till det? Oh, varför är den där? Oj, what? Ingenting. Jag tycker inte riktigt att det funkar som jag vill. Det såg bra ut ett tag där, men det som händer nu är att jag producerar 160 här. Och varför är det bara 160 när jag har 300 här? Det är jäkligt märkligt. Borde inte jag kunna pressa ut en jäkla massa? Behöver jag fler heat exchangers? Eller? Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag tycker att det här är väldigt märklig mod. Så länge på en till. Okej. Det spelar ingen roll. Är det den där som ställer till det för oss? Golden pipe. Transport. Stripes pipe. Fluid. Ja, det är den som ställer till det för oss. Fluid. Vad ska vi ha då? Vi ska ha... Wait, what? Det är 80 med högsta vi kan ha. Vad är det för larv? Det är skitligt ju. Det är ju skitligt ju. Nu åker steamen ner. Den där tog slut. Har den här fyllt upp här nu? Ja, det har den. Så att den här har stängt av. Vad händer om vi slår på här nu då? Fylls den där på. Plupp. Och då fylls det på här. Hela vägen upp. Men den äter fortfarande. Ja. Ah, jag får väl ta och klura lite på det här. Varför den här inte gör som jag vill.
Aha, vänta nu här. Kan vi ta den här? Va? Var försvinner den här ångan någonstans? Men den åker ju inte in hit. Eller varför har inte den här ångan för? Utan den är avstängd. Det här är ju helt snurrigt. Ah, skitsamma. Jag får försöka lista ut hur det funkar. Och sen så talar jag om för er i något avsnitt om hur det funkar och varför det funkar. Och här är en massa obsidian. Ah, vi får se hur vi gör. Men kul att ni var med. Hoppas ni är med nästa gång. Vi ses då. Tjena hej.